Skepp ahoj! Aj, aj. Går det bra? Ja, det går jävligt bra. Var ska vi någonstans? Från Åkerviken. Jajamensan. Tänkte vi ta en liten restaurangpremiär där. Ja, lite restaurant. Nordvästliga vindar, halvvind. Nu börjar hon sjunga. Och igår fick vi lite hjälp med trimningen. De tyckte vi hade kommit helt rätt. Det var bara ett varv på ytterstagen de tyckte vi skulle ta hem. Nu ser vi, hon är helt rak och fin i masten. Vi går på halvvinden här. Lite krum. Det är svårt att se en kamera kanske med objektivet som vrider om. Det ser ut här. Havet, Finland. Fina. Camilla. Så fina. Look, no hands, no hands. Ja, riktigt fin seglar bra. Det är alltid skönt när vinden kommer från väst, för då det blir ingen sjö. Landvindarna blåser ut. Ja. Där kan man också segla. Ja, sitter man inte med autopilot.